välkomna till en ny video här på, oj, jag råkar prata lite för snabbt, fan. Okej, jag tänker skriva hej till en jävla tjejen här, som bla bla bla, som jag ska pranka, liksom, i video. Hej, hej, så, nu ska jag bara, oj, okej, hur ska jag göra det där då? Jag tänker att, oj, ska liksom göra så. Och boom! Titta, jag gjorde det så där. Och sen ska jag bara, finns en steg ner. Nej! Nej, jag gör så. Så går in i bygglaget. Och sen gör jag så igen. Men gud, det här kommer bli kul. Det här kommer bli next level. Okej. Vi får se hur hon klarar det. Om vi gör det. Nej. Okej. Ska gunga här. Jag kan gunga i luften. Så vad är det här liksom. Alltså det här är så jävla kul som det finns där. Okej. Det där var fel. Alltså, jag går in i bygglaget här. Och så ska jag. Okej. Det här kommer bli kul. Så får kvar videon. För. Jag gör så. Och sen. Så fixar jag. En liten sån här. Makapär grej. Typ så. Och sen, vad är det här? Och så gör jag så. Men för att komma så måste han hoppa dit. Och sen fixar jag en stege upp där. Och sen fixar jag. Nej, det blir inte heller bra. Nej, inte. Ska inte ha vägg. Ska ha golv. Okej. Alltså, jag vet inte vad jag tänker. Jag tänker att. Oj, vänta. Nej, det där ska jag inte ha. Jag tänker liksom så här. Att. Golvet på den där makapären. Kan vara där. Nej, det här är så jävla bra det är, så det finns inte. Men varför tog jag bort väggen? Det var jag dumt gjort. Så kan man klättra upp och sen hoppa till taket och så ska man försöka komma igen. Okej. Nej. Vänta, nu ska jag skriva där. Ut, ur. Bing. Blanket. Så. Oj, jag skrev lite fel. Jag skrev ut djur. Bing i läget. Tänk så. Ja, bra. Okej. Okay. Vad det är. Så bara. Boom. Och sen klättrar man. Nej. Jo. Vad är det här? Okej. Försiktig nu, Elin. Nej! Åh, oh, ja, jag klarar.
göra det här? Och bara, nej, det här går inte. Wow! Vad var det där? Jag fattar ingenting. Alltså jag vet inte vad jag gör. Liksom. Alltså det här blir så jävla bra. Jag ska prova att gunga. Nej. Jag har en annan del. Jag gör det så här. Att, nej. Inte det där heller. Jag ska ha golv. Oj, kan inte prata. Så golv, så. Och sen så tar jag bort lite grann här. Nej, det blev fel. Kan man ta bort? Ja! Jag gör så här. Titta. Oh my god. Kommer jag göra det här? Åh nej. Alltså. Jag klarade hoppa. Bra gjort Elin. Det här klarade. Oh, okay, nej. Oj. Står jag på gungan? Nej. Vad är det här? Okej. Testa göra så här. Att hoppa. Åh nej. Oj. Nej. Oj, nu står jag på väggen. Det ska jag inte göra. Men vad är det här? Det gick inte alls bra. Så. Ba, boom. Så. Bang. Och boom. Nej. Boom, bang, boom. Vad roligt. Jag bara, boom, bang, boom. Nej. Jag försökte pranka henne här. Men nu prankar jag mig själv också. Vänta. Jag ska göra så svårt som möjligt. Eller försöka. Eller försöka i alla fall. Men hur ska jag göra det där liksom? Det går inte. Kan man liksom ha... Här uppe. Nej! Kan man inte ha. Fan! Vad jävla... Vad var det där? Vänta lite grann här. Oj. Jag vet inte riktigt. Nu pratar jag konstigt. Okej. Vad är det här? Ja, där. Så. Den där mackapären ska jag inte ha. Den där. Oj. Jag råkade glömma bort den där. Ska jag inte ha. Jag ska ha kvar den där grejen i luften. Och sen ska man liksom... Oj. Jag kan inte prata heller. Man går liksom. Ja. Och så går man runt här. Alltså det är så jävla svårt det. Så det finns inte. Och så måste man gå runt hela för att... Ja! Men jag ser liksom lite smalt där. Så jag hjälper till där. Och så... Alltså, hur smart är inte det här? Jag gör så här. Nej.
Nu testar vi på honom. Han låg ut ur bygglägget. Nej, ut ur bygglägget. Nej, nej, nej. Ut ur bygglägget. Så. Ut ur bygglägret nu, för fan. Testar. Och så, oh my god. Så man ska gå på. Alltså, nej. Ut ur bygglägret då. Hallå, ut ur bygglägret. Ut, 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 ut. Ut, ut, ut. Så. Okej. Så jag tänker att, titta. Ta den här vägen. Ta den här vägen, för fan. Åh nej, nej. Vi får se. Jag följer efter henne. Hela vägen. Så. Ja. Så, kom nu. Kom, kom. Titta. Nej! Va? Nej. Jag gör så. Och så gör jag så här. Och så gör jag så. Japp. Nu blir det mycket svårare. Nu blir det så jävla svårt. Alltså det finns inte. Okej. Hon får gå först före mig. Vänta tills hon är klar. Eller klar. Så. Gå. Så kommer jag lite grann så här. Gå lite försiktigt. Gå försiktigt för det är så jävla halkigt här. Nej, det är inte halkigt, men det är lite smått. Men här kommer bli större. Vad är det här liksom? Alltså, jag går lite grann här. Så. Ska vi se. Oj, vad är det? Så sticker ut där. Oj, oj. Ja, jag klarade. Jag prankade min kompis. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att titta på den här videon. Jag tycker den är rolig eller inte. Glöm inte att prenumerera och allting sånt. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Hej då!